Då ska vi se hur många procent KPI ökade från 1980 till 2005. Så jag tittar först på förändringsfaktorn. Och då är det till året här uppe i täljaren och från året ner i nämnaren. Och konsumentprisindex för till året, det är 280,4 och från året är 100. Och 280,4 genom 100, det är 2,804. Och som procentform så är det 280,4%. Och så sen gör vi om det där då till en ökning eller minskning, procentuell ökning eller minskning. Så tar jag den här förändringsfaktorn då, 280,4%. Drar bort 100%. Så får jag 180,4%. Så svar. Det motsvarar en ökning med 180,4%. Sådär.